wanted to be a fat man. People would think that I was just good fun. Would rather be a thin man. I am so glad to go on being one. Too much to carry around with you. No chance of finding a woman who will love you in the morning and all the night time too. Fanns det från början en kyrka, och runt den kyrkan så växte det upp liksom en kommunitet, ett filmar du mig? Det är till vårt dokumentär. Ja. Så det var fram till 1700-talet, för då så förstördes klostret först av ett nedslag och sedan av den stora jordbävningen som förstörde stora delar av Lissabon 1755. Tänk 1755. Så då var det ruiner här då i nästan 100 år fram till mitten av 1800-talet. Då vet du, Portugals kung som var väldigt kulturellt intresserad valde att bygga det här palatset. Och det är då byggt i väldigt särskild stil för arkitekten. Det var tysk, så det inspirerade av väldigt många tyska saker liksom, från Rheinland som heter i västra Tyskland. Men det är också väldigt särskild portugisisk stil. Med kaklet. Och sen så är det också väldigt mycket påverkan från liksom, muslimsk arkitektur. Ja. Så att det är en blandning av allt det här som har skapat Pena palatset. Tack för mig. Się nic nie zmienia. Daję słowo.